Alexander köpte ett radhus som kostade 600 000 kronor och Karin har köpt en liten sommarstuga. Efter fem år sålde de båda radhuset och sommarstugan. Alexanders radhus hade då ökat i pris med 20 procent medan Karins sommarstuga hade minskat i pris med 10 procent. Båda fick ut lika mycket pengar före skatt vid försäljningen. Så då säger jag så här då. Jag gör ett antagande här. Antag att Karins sommarstuga kostade X kronor i inköp. Så vi ska ju räkna ut hur mycket sommarstugan kostar i inköp Så vi ska bestämma, det är ju det här exet. Om vi tittar först där på Alexander Han köper ett radhus Kostar 600 000. Så 600 600.000 Sådär Sedan så sålde han det och han sålde det Med en vinst då på 20% så när han sålde det så var värdet 1,2 En ökning med 20% Jag kan skriva det här då. Ökning 20% Ger Förändringsfaktor Lika med 1,20 Och sen då Karin, hon hade en sommarstuga som kostade x kronor, sen minskar den med 10 Men båda fick ut lika mycket, så 1,2 gånger 600 000 ska vara lika mycket som Karins sommarstuga då, gånger 0,9. För en minskning med 10 ger då en förändringsfaktor som är lika med 0,90. Sådär. Och sen då så tar vi och delar här med 0,9. Vi delar här med 0,9. Så får vi att x är lika med 600 000 gånger 1,2 delat med 0,9. 600 000. Gånger 1,2 delat med 0,9. Sådär, det blir 800 000. Så Karins sommarstuga kostade 800 000 vid inköp. Så svar. Karins sommarstuga. kostade 800 1000 kronor i inköp. Så där.